Du lyssnar på Paraply, programserien där ämnena duggar tätt. Dagens ämne är... Från bok till film del 2, och med oss idag är jag själv, Emma. Och Adam. Och på grund av att vi hade den här bok till film så fick vi lite reaktioner och åsikter, och därför har vi bjudit in... Erik, hej älskling. Hej älskling. Ja... En ovanlig gäst som börjar med att kalla programledaren för älskling. Ja, alltid lika trevligt. Jo, men vi är ju gifta, så jag tycker att det är snart 10 år, så det funkar. Men tillbaka till ämnet då. Böcker till film. Ja. Böcker till film. En bok som jag kommer att tänka på, eller bokserie som jag kommer att tänka på, som gjordes till film, inte så lyckat, är ju Cirkeltrilogin. Eller vad heter den? Den heter Cirkeltrilogin. Nej, den heter ju egentligen inte det. Den heter ju någonting annat. Det utvalda. Ja, nej. Ja. Men i alla fall, det var ju då en av dina... Det är en av mina författare. En av de författare du tycker mest om. Såhär, Mats Strandberg och Sara Bergmark. Hon har dubbelnamn, så förlåt. Alf. Det är alltså en svensk. Ja, det är en svensk. En svensk författare du om. Ja, det är en fantasy-trilogi. Problemet var bara att när de gjorde film så gjorde de en skräckfilm. Mm. Var det en skräckbok från början? Nej, inte, alltså det, ja, det finns, det finns inslag och element, men det var... Nej, alltså det är en fantasybok, och fantasyböcker är ju, har ju spänningsdelar, men det jag tyckte de gjorde, alltså gjorde fel på det här, var ju att fantasyn försvann och det blev någon mjukskräckis, eller vad man kan kalla det för. Det blev ju aldrig riktigt... Man kan väl säga så att det var väldigt mycket fokus på de här skräckelementen. Det är ju vissa bitar som är läskiga och så vidare, men jag känner att det var inte själva poängen med boken. Och jag tycker det är konstigt, för att författarna var med och liksom skrev på, och liksom, fast sen så har Mats också skrivit ett par ganska kända skräckböcker. Färjan och Hemmet. Ja. Och en av de böckerna ska göras till film, men de har inte börjat producera någonting än. Så ni menar att författarna då av den här svenska bokserien var med och skrev manus till filmatiseringen? Ja, på något sätt tror jag. Jag tror att de var inblandade. Ja. Alltså det enda jag kan tänka mig som författare då, om man ska översätta sin bok till film och få vara med i processen, om man gör på det sätt som ni säger, att de förvandlar den till något helt annat. Alltså kan det ha varit så att författarna tänkte att, ja, men att göra den som en ren adaption kanske gör att folk ändå reagerar på ett vanligt sätt, att boken var bättre. Så de tänkte att vi ska göra något helt nytt. Kanske. Ja, men då var boken fortfarande bättre även om de gjorde en ny variant här, så att det spelade fast ingen roll. Jag förstår vad du menar, men jag vet inte. De kanske tänkte så, jag vet inte. Att de vill komma bort från den här enkla anledningen att, ja, men boken är bättre än filmen, men då kan de ändå säga att, ja, men vi försökte något helt annat. Och då funkar inte riktigt det enligt i deras teori. För att då har de försökt något helt annat, och då försöker de inte göra en ren adaption av sin bok. Ja. Eller så man skulle kunna fråga till honom. Men, eller så trodde de det, att en svensk fantasyfilm kommer inte att slå, utan en svensk skräckfilm. Nej, vi har ju sett Tre solar, så en svensk fantasyfilm, eller fantasy, det är medeltidsdrag. Ja, den var inget bra. Jag menar, om vi ska ta någon svensk skräckis, så kan vi, nu hoppar vi från ämnet, men det är ju en bok till film det också. Och det heter, vad heter den nu då? Låt den rätte komma in. Mm. Eller Let Me In. Eller Let Me In, som det är. Den gjordes ju så kul att först kom boken, sen kom en svensk film, sen kom en teaterföreställning, och sen sålde de rättigheterna till USA, så gjorde amerikanerna en variant på den här filmen, och vi har sett alla tre. Ja, jag har inte läst boken, men jag har sett alla tre. Jag kan säga att teaterföreställningen var läskigast. Mm. Den var det var creepy. Var teatern alltså läskigast? Ja. Jo. Men det är för att liksom, även om det är liksom bättre effekter, så är det ju fortfarande så, när de tappar upp blod på scen, även fast det är på trick, så är det på scen och du sitter i publiken, och det är inte så långt ifrån dig. Mm. Medan om det är på film, då har du ju så en bioduk mellan dig och det som händer. Ja. Jag tror att det är där det ligger. Så där kan man väl säga att låt den rätte komma in. Där kan vi säga att där lyckades de. Alltså. För där kan man säga, vilken är bäst, boken eller filmen? Mm.
Ja, alltså, då är det är en balansgång där. Det är svårt att säga. För att vara lite barnslig här och när vi snackar svenska bokadaptioner, alltså Astrid Lindgrens böcker som har blivit film. Där finns det, jag tror inte det är någon som klagar på de adaptionerna. Förutom typ Mio min Mio när det spelades in på engelska och dubbades till svenska typ. Men det är väl typ den lilla... Alltså de flesta har ju ingenting att säga om dem. Annat ja, det är väl det här, den dåliga dubbningen i vissa filmer, men det är ju en petitess som ingen, de flesta bryr sig inte. Liksom. Och en del av oss visste inte ens att det var dubbat förrän, jag visste inte att en del Astrid Lindgren-filmer var dubbade förrän jag träffade Erik. Mm. Och då föll halva min barndom ihop. Jag bara, va? Är det dubbat? För man tänker, det som kommer efter i mitt huvud, det är ju Bröderna Lejonhjärta och att den känns så daterad. Alltså att 70-talet lyser igenom i frisyrer och hur de är klädda och hur det är filmat och sådär. De ska faktiskt göra en ny version på den. Ja, de kanske. Kanske, det är eventuellt lite... om ett eller två år har vi läst oss till. Det är så hög, budgeten är så hög på den här filmen, så då, ju högre budget du har på en film desto mera problem får du. Så att, ja. Jag tror den har hamnat i produktionshelvetet tyvärr. Jag tror inte den kommer att komma på väldigt, väldigt länge tyvärr. Ja, den som lever får se. Ja, absolut. Mm. Det var väl Thomas Alfredsson som skulle regissera det där. Ja, det blev nog knas med... Alltså jag läste det där och tyckte det så här klämde i huvudet, för att snacka om det här med att det var så svårt att bygga upp den fantasyvärlden, och tänka, men det finns en drake och ett sjömonster. Är det inte mer fantasyvärldbyggen om man skulle göra Ronja Rövardotter? Då har vi ju massor med, som hon kallar dem för, skumfolk. Alltså rådvärjar, rumpnissar, vildvittror etc. Men i Bröderna Lejonhjärta då är det ju två monster. Mm. Hur svårt är det? Ja, nej, Bröderna Lejonhjärta handlar väl egentligen om helt andra saker än att det ska vara en fantasyvärld. Det handlar väl mer om uppror och människovärden och sådana saker. Och döden. Och döden. Och döden, ja. Mm. Och att man dör en gång till efter man har dött. Ja, det är ju en intressant tanke. Lite jobbigt kan jag tänka, att man kan dö och sen dö igen. Ja, vi har inte provat på det, så vi vet ju inte riktigt om det är jobbigt eller ej. Men det är ju folk som, jag har ju hört någon som analyserat det här, och de säger ju att Bröderna Lejonhjärta ska ju vara en sån att Jonathan och Skorpan där, de ligger i koma och drömmer hela den där scenariot, och sen dör de på riktigt när de ser ljuset, som de säger. Ja, ja, det är ju en klassisk så här konspirationsteori när det kommer till mycket sån här filmatisering och sådana grejer, att det, allting utspelar sig egentligen i den här personens huvud. Mm. Det är så här det klassiska liksom. Ja, men det är så här för att det utspelar sig i hans huvud. Super Mario är också liksom, ja men han är hög. Eller ja, det är allvarligt liksom. Alla massor av konspirationsteorier. Nej, men det här händer egentligen bara i hennes huvud eller hans huvud eller i dens huvud. Säger jag så här till dem: sluta upp och sabba min barndom. Jag tyckte och älskar de här filmerna. Jag behöver inte ha någon som kommer med några konstiga teorier om hur saker och ting är. Det är min barndom vi talar om. Men jag tänker, vi har också en punkt, romantiska klassiker. Ja. Och då tänkte vi på Dracula, Frankenstein och såna. Ja, Dracula, Frankenstein. Vi har väl bara läst serieboksversionerna av dem. Det räknas tycker jag. Ja, och sen så är det ju lite så här, beroende på vad man menar med det. Jag menar, räknas den här filmen med vad heter han som spelar Wolverine? Hugh Jackman. Hugh Jackman. Räknas Van Helsing? För då är det ju både Dracula, Vargmannen och... Det är någon slags mishmash av alltihopa. Mm. Liksom. Jag tänker, alltså man tänker Dracula, Bram Stokers Dracula. Mm. Jag tänker inte att någon av adaptionerna till film som heter just Dracula är den bästa, utan jag tänker att Nosferatu är den bästa Dracula-adaptionen. Mm. Den är svartvita, va? Ja, för den både baserar ju sig på Dracula, men samtidigt så förnyar den konceptet också genom att inkludera att Dracula ser ut som en typ en råtta i ansiktet, och han har helt andra liksom tankar och tankegångar och varför han gör det och si och så. Alltså, och så finns det ju två versioner. Det finns ju en från 22 och så finns det den av Werner Herzog från 79. Och jag tänker den från 79 är faktiskt väldigt bra. Mm, kanske man ska ta och se. Har vi några fler romantiska klassiker vi ska diskutera? Nej, det jag kommer att tänka på är ju, det är inte en film, det är en serie, den här Penny Dreadful. Där tycker jag de gör en väldigt bra adaption av just Frankenstein, eller Frankensteins monster. Mm.
Mm. För där har man liksom, för i den versionen så är det så att i slutändan så minns han sitt gamla liv och hittar sin gamla familj och sin döende son. Och när hans son har dött, jag tror det är väl, ja, det behöver tyfus inte säga, eller någonting. Poängen är att hans son dör och hans fru säger åt honom, ta med din son till Frankenstein, till Dr. Frankenstein. Och gör honom levande igen. Och varelsen är liksom bara, du förstår att jag är en att jag liksom hatar mig själv och att det här är fruktansvärt att leva så här. Så han vägrar. Så hon säger det, så antingen kommer du tillbaka med honom eller så kommer du inte tillbaka överhuvudtaget. Ja, det tycker jag, det, för jag tror att liksom, ja, men det känns som en bra porträttering av Frankenstein i den serien. Mm. Men alltså, Dr. Frankensteins idé, den är väl ungefär liknande med Jurassic Park-grejen, att du kan göra det här, men ska du göra det? Är det verkligen vettigt att återuppliva människor? Är det vettigt att återuppliva dinosaurier? Du kan leka gud, ska du verkligen ta dig an det här? Det är ju lite det som har är grunddiskussionen, tycker jag, om de karaktärerna. Och det är väl liksom på där just på Jurassic Park, där är det ju liksom, när den kom ut, då var det så här, det är häftigt med dinosaurier. Men ju äldre man har blivit, om man tänkt sig att alltså det är ju häftigt med dinosaurier, men de hade sin tid. De ska inte väckas upp igen, för det vi ser i Jurassic Park, det är inte dinosaurier. Nej, det är ju kopior. Såhär, ja, de säger ju det med det i Jurassic World. Då säger ju han genetiken till och med det, att det här är ju inte dinosaurier. Det här är ju någon form av mutationer som vi har klonat fram. Mm. Det är egentligen inte dinosaurier, för vi använder ju inte bara dinosaurier-DNA. Vi använder annat DNA också. Mm. För att den skulle inte funka. Det skulle vara stora hål i deras DNA-kod. Så det har inte funkat. Mm. Och jag tänker också sådana här romantiska klassiker, den här perioden. Och då har vi en som heter Emma här inne. Och då tänker jag Jane Austen. Ja. Och hennes Emma. Är det någon sån där man tänker på också? Alltså, vi har ju Jane Eyre och vad heter det? Systrarna Brontes. Svindlande höjder. Stolthet och fördom har man ju sett så många gånger, så det är inte sant. Det råkar bara vara en av mina favoritfilmer där hemma. Jag kan inte rå för. Ja, men då har vi en intressant diskussion. Du låter lite matt på de filmatiseringarna. Jag känner väl så här att Jane Austens alla böcker handlar ju ungefär om samma sak. En ung kvinna som vill gifta sig med någon, fast det handlar inte om pengarna. Fast oftast så har han pengar också. Och så är det förvecklingar om de blir sura på varandra och till slut så gifter de sig i alla fall. Mm. Oftast är det någon förälder som är väldigt mån om att de ska gifta sig. Och så har vi det här med ställning och sådana gamla brittiska traditioner, som att måste tänka på din ställning. Du kan inte gifta dig med honom. Han är ju vinförsäljare och du är dotter till en earl, så det går ju inte. Men där kan jag tycka att systrarna Bronte är bra mycket intressantare att läsa än Jane Austen. För Jane Austen känns som att hon grävde där hon stod väldigt många gånger. Alltså hon skrev om samma ämnen. Och Bronte-systrarna har alla varsin, alltså nästan unik berättelse. För jag har läst alla de systrarna för att avgöra vilken som var bäst. Och vilken var bäst då? Ja, det var Svindlande höjder, alltså Emily. Den boken ansåg jag var den bästa. För jag läste Agnes Grey och så läste jag Svindlande höjder och så läste jag Jane Eyre. Och jag liksom tyckte Svindlande höjder var mest alltså unik på det sättet att den handlade inte om en guvernant. Det var ingen som liksom blev tokkär i någon annan rikare man, utan det var liksom att här var det liksom, allting var bara misär. Den här Heathcliff, han förstör allting för allt och alla bara för att han känner sig misslyckad efter ett tag. Och sen så bara, han raserar livet för sin liksom, för detta tjej, sin syster då. Sin oäkta syster då, för de är ju inte syskon på riktigt. Och sen så sin fru och sina barn, alla bara ska råka ut för elände för att han mår dåligt. Så gräver han ju upp sin fru och alltså han är han helt... gräver upp syster, var det väl systern han grävde upp? Ja just det, systern är det. Ja. Den är fruktansvärd, jag tycker... Och den är en klassiker, liksom, den har hyllats över liksom genom århundraden, att det är en så fantastisk kärlekshistoria, så att tänker man okej, det är alltså en fantastisk historia om ett riktigt kräk
som inte kan få sin halvsyster, och på grund av att han inte kan få sin halvsyster så ska han ställa till ett helvete för alla inblandade, och därför är detta en klassiker. Då känner jag så att men då fanns Frankenstein mer en klassiker än det här, förlåt. Alltså, men... Det fanns en politiker i England som sa något väldigt roligt, och han sa så här: men jag känner igen mig i Heathcliff, sa han. Så här, och då var det en kvinna som är med i Bronte-sällskapet, och hon skrev då direkt en så här Twitter-svar då, skrev så här: jaha, så du har grävt upp din syrra. Så det vart väldigt så här, han fick ju typ som ta tillbaka det där uttalandet. Alltså där tänker man så här, gammal litteratur liksom kommer igen på ett ganska roligt sätt. Mm. Jag känner igen mig i Heathcliff. Och då, men som du säger då, Emma, så det är ju, man säger att det är en jättebra kärlekshistoria, men det kan bero på att nästan alla filmatiseringar bara går fram till mitten av boken. Okay. För sista delen av boken handlar ju i princip om att Heathcliff går bananas och typ så här förstör livet för alla. Den slutar oftast med att hon dör. Spoilers för er som inte har läst den här boken. Nej, men oj, ja, då har jag sett en annan film då, för jag fick följa den från början till slut. Men då, då måste det vara en ganska unik adaption, för de flesta bioversioner och sånt där, jag såg ju den med Timothy Dalton från 79, där är det bara fram till hon dör, och då är han ledsen och sen är det slut. Okej, okay, ja, men det är ju när hon dör som han helt flippar, det är då han liksom tappar konceptet och börjar liksom göra livet surt för alla, för det är då han får ärva också, han får ju ärva en jävla massa saker, och sen så blir han så rik så han bara kan krascha allt. Ja, det är ju... en romantisk klassiker som folk älskar. Jag älskar böcker där protagonistens kärleksintresse dör, och så går han och gräver upp henne, och sen förstör han livet för sina egna barn och hennes barn, samtidigt som man hoppar ut genom ett fönster och dör. Det är min favorit. Ja. Det är ju väldigt romantiskt att hoppa ut genom fönster och dö. Jag vet inte det. Ja. Men om vi ändå ska gå in på romantik här då direkt, så kan vi väl ta överstöka den här diskussionen. Twilight. Ja, jo, det var ju, jag tänkte också lite segway till Twilight, för hon är ju också hon älskar romantiska klassikerna. Ja, hon var ju så här lite så här huvudpersonen. Ja, jag tänker på Meyer nu. Jag tänker på, hon var ju lite så här inne på att gilla svinnande höjder och pilar. Vad ska man säga om Twilight? Jag orkade inte läsa eller lyssna längre än till bok 3. Då blev jag förbannad på Meyer och tänkte, nej, jag tänker inte lyssna på fjärde boken. Aldrig någonsin. Vad var det som fick dig att tappa intresse då? Det var att hon visade att jag kan skriva, jag är duktig författare. Och då tänker man, men varför är resten av alla de här tre böckerna så dåliga? Varför? Vad var det då som fick dig att ändra uppfattning? Det var ju så här när... Nu blir det spoilervarning här. Ja, nu blir det spoilervarning. Nu kommer det vara mycket spoilers. Det är så att Jacob Black, hon är hos Jacob Black och hans indianstam, eller så här Native American stam. Och de berättar berättelsen om hur männen i stammen blev sådana här hamnskiftare och kunde bli till vargar. Och den storyn är fantastisk. Den är gripande, romantisk, spännande. Och sen så återvänder vi till the main plot, som är, ja, det liknar väl den storyn lite grann. Men framförallt så är det så att Bella Swan är den tråkigaste protagonisten som någonsin har skrivits av någon någonstans i världshistorien. Det är ju liksom... Alltså det enda, alltså liksom det finns den biten och en bit i första boken gör mig förbannad på Meyer, för att det, där visar hon ju på att det finns kreativitet inom henne. Det finns bra, så här, bra författarskap, men hon tar bara inte fram det. Det är den biten och så är där i första boken, och det är när man får se det ur Edwards synvinkel, och man verkligen, och då får man ju verkligen späcka det. Okej, den här killen är en vampyr. Det finns inget i de saken. Den här killen är en vampyr, han är ett rovdjur och han förtrycker det. Det är intressant. Sen så över till Bella Swan, återigen världshistoriens tråkigaste protagonist. Hon kanske inte helt enkelt skulle ha haft det ur hennes perspektiv. Hon kanske skulle ha berättat storyn utifrån någon helt annan person. Ja, det kunde vara. Det där är en väldigt intressant diskussion, för jag har ju både läst böckerna på svenska och engelska och lyssnat på dem ett par gånger under årens lopp.
och säga att hon är den tråkigaste protagonisten, skulle jag inte, jag kan säga så här, att ja, hon faller väl i alla fall inom kategorin, men jag har stött på värre. Men grejen är väl så här att jag kan ju förstå nu, efter jag var ju försvarade de här böckerna väldigt ordentligt i början, men nu så här kan jag väl säga att jag kan ju förstå varför folk blev upprörda på de här böckerna. Och jag kan på sätt och vis också hålla med om att hon får inte fram hela sitt författarskap i bara dock genom historien om Edvard och den här varghistorien då. Men vad jag reagerade på, det var väl att när de gjorde filmerna och någonting som det både jag och Erik är gemensamt på, att i bok två och i bok och film tre så har de en gigantisk strid vampyrer emellan, och den, alltså striden är, alltså den är rätt det är vampyrer och varulvar, ja, jo, den, ja. Och den är rätt episk, och då tycker man liksom gud vad häftigt, och så kommer film 4-5 då, som är baserad då på bok 4, och i boken så blir det så att det är så antiklimax, alltså då har vi liksom två vampyrstammar står emot varandra, ska börja slåss. Det enda de gör är pratar, är hyfsat hotfulla mot varandra, och sen så efteråt så bara, men så löser sig, och så går alla varsitt och sitt håll. I filmen så gör de så här, nu spoilervarning, förlåt. Då är det så att då börjar det först med att de pratar, sen blir det faktiskt verkligen en gigantisk episk strid. Och när striden är slut så visar det sig att men det var aldrig någon strid, för att det här bara pågick i en av vampyrernas huvud. Det hände aldrig, det kunde ha hänt. Och sen efteråt så sitter man så här, men vad fan, allvarligt talat, antingen gör ni en strid eller så följer ni boken. Ja, jag tycker att de skulle ha gjort striden, för att ja, det är, man blir irriterad. Nej, men det är som sagt, det är ett superantiklimax, och det är liksom, jag förstår, jag kan liksom så här tänka mig hur de tänker där. De tänker liksom så här, ja men Volturi är ju de mest fantastiska vampyrer jag har skapat, jag kan inte förinta dem. Men samtidigt kan jag inte förinta The Cullens, för Cullens är ju the good guys. Jag tycker så här, jag hade så här, om nu har det varit hennes liksom, om jag hade haft någon som helst tillgång till hennes process, då hade jag sagt åt henne, ja, men jag tycker du ska döda Cullens eller Volturi, välj nu. Men annars lägger vi inte ut boken. Kan det inte vara så att vi har Hunger Games på listan här också, kan det inte vara så att, alltså, de här böckerna som är skrivna i kategorin ung vuxen, alltså de är ju i Twilight och Hunger Games, och Divergent, och de är ju från ung vuxen kategorin, young adult som det heter på engelska då. Det kan inte vara så att de lider av att de inte kan ha så mycket fördjupning, och det kan inte vara för målande. Fast i Divergent så är det så att, nu är det stor spoiler, har du inte läst eller sett ett sista installationen av Divergent, sett fingrarna i öronen nu och säg la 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 i några minuter. Huvudrollsinnehaverskan i den bokserien dör. Hon hamnar inte i ett koma, hon blir inte totalt förlamad eller någonting. Hon dör. Punkt slut. Och epilogen är några år efteråt när hennes kompisar samlas för att minnas henne. Och så, hur ofta händer det att man tar och dödar sin huvudperson? Ja, då kanske inte det är så att ungvuxen-kategorin är snäv, utan då är det bara att Stephanie Meyers är kass. Ja, Stephanie Meyers... Jag skulle säga att Stephanie Meyers är inte kass rakt igenom. Jag tror det är så att hon är för snäll mot sina karaktärer. Hon liksom vill inte att de råkar illa ut. Hon vill ta hand om dem. Till och med de som är fruktansvärt ondskefulla ibland. Men här är grejen. Dina karaktärer lever inte... som författare så är man ju gud i sin värld. Mm. Men man ska ju inte så här leka gud bara för det. Utan det ska, saker och ting ska få utvecklas naturligt. Jag tycker det hade varit en mycket bättre film om de hade liksom... Nu är det sista Twilight-filmen. Om den här striden hade varit på riktigt och några of the good guys som vi får se i den här filmen faktiskt dör. Hon hade liksom, kanske inte så att Edward eller liksom Bella går och dör. Det kan jag köpa, för de är ju faktiskt huvudrollsinnehavarna. Men att liksom typ Carlyle eller någon annan viktig person i Cullen-familjen dör under den här striden. Det hade varit intressant. Det hade varit liksom trovärdigt. Man kan inte ha en strid där ingen
dör. Ingen dör, för då känner jag så här att, ja, men allvarligt talat, vad är, alltså, strider man mot varandra så är, måste det ju finnas överlevare och några som dör. Du kan ju inte ha en strid där liksom, vi går omkring och slåss och bråkar och brottas lite och sen så är det ingen som dör och allting är frid och fröjd. Eller så skulle man kunna ha gjort som de gjorde i den här YouTube-serien As It Should Have Ended, med att han, ledaren för Volutori, säger tack så mycket för att du visade mig framtiden. Nu vet jag exakt vad jag ska akta mig för att göra. Nu tar vi dem! Och så besegrade Volutori Collins och deras lilla allians. Ja. Tänk att det här Twilight-serien var det mest omdebatterade ämnet av alla på talen. Det är ofta det mest omdebatterade ämnet hemma när vi diskuterar det hela. Man ser ju ofta på internet när man kollar i YouTube-kommentarer och sånt där, det står ju alltid så här, better love story than Twilight, står ju alltid i alla kommentarer oavsett vad du tittar på. Jo, men det är ju liksom så här, den här Pixar-filmen Lava är ju en bättre love story än Twilight. Prologen av Upp en bättre love story än Twilight. I och för sig så är det en väldigt bra love story båda två, men... Ja. Sista punkten då, Conan Barbaren. Ja, Conan Barbaren. Okej, okay, ja. Hit It Boys. Och är inte det en serietidning? Nej. Nej, det är inte det. Det, det är en, det, det är en författare som heter någonting Howard, kommer inte ihåg exakt nu. Mm. Han heter Howard. Du kommer inte ens ihåg vad han heter. Nej, men han, jag kommer inte ihåg vad han heter. Han levde på 40-talet eller 30-talet. Han var lite skruvad. I alla fall så kan man ju säga så att jag har läst delar av hans samlade verk, och han skrev på den tiden när mycket sån här förfantasy och sådana saker hamnade i tidningen direkt. Mm. Så det var liksom så här short stories. Så då skrev han ju sådana short stories. Och det här är en Conan-berättelse i snitt. Någonting mystiskt händer, någonting magiskt. Magiskt och ondskefullt. Det dyker upp en barbar. Kan det vara Conan Barbaren? Ja, det är Conan Barbaren. Conan bara ger sig på den här mystiska, ondskefulla saken. Conan slår ihjäl mystiska, ondskefulla saker med sitt svärd eller yxa eller whatever. Conan Barbaren får skatt slash tjejen. The end. Det är i princip alla Conan Barbare-berättelser. Och det är ofta som det är, ja, det är mycket så här slingringar hit och dit, men det är alltid liksom ungefär åt det hållet. Eller ibland så är det politik. Ibland så är det så att Conan liksom dyker upp och ska stjäla någonting. Men Conan dyker alltid upp och det är alltid någonting ondskefullt som måste dö. Mm. Och då ska man titta på filmerna. Har vi någonting ondskefullt och magiskt i alla filmer? Ja. Dyker Conan Barbaren upp? Ja. Slår han ihjäl det ondskefulla? Ja. Ja, så det, alla adoptioner av Conan Barbaren är korrekta. Han får inte alltid tjejen. Han får inte alltid tjejen, men det är liksom, det är ju en bisak egentligen. Det spelar ingen roll, för han har redan haft tjejen mitt i filmen. Ja, ofta så har han faktiskt det. Ja. Mm. Det är, i den senaste versionen så har han henne mitt i filmen, och sen så när han har liksom utkrävt sin hämnd, det är också en grej som brukar dyka upp i filmen, att han nu ska utkräva en hämnd, så sticker han. Ja. Nej, men alltså, Arnold Schwarzenegger-versionen är ju fantastisk, för den är verkligen så här, de försöker verkligen skapa den här ultimata sci-fi fantasy liksom berättelsen med berättarröst och allting, och så kommer Arnold Schwarzenegger och skådespelar. Det är fantastiskt. Ja, jag vet inte vad jag tycker. Alltså, alltså bara den här scenen när han är hos häxan och så bara, ja. Who are you? Och man bara, ja, men alltså, man bara, jajamän. Och sen på slutet, you killed my family. Man bara, så här, man har lite svårt att känna hans, ja, liksom, det sorg alltså, där. Ja, jo. Alltså, jag är ju en av de som tycker att nyversionen är lite bättre. Fast Schwarzenegger är ju... Han är inte en bra skådespelare, men han är charmig. Han är charmig och dessutom jävla vad han är vältränad. Det är... Ja, i alla fall där är han vältränad. Jo, men jag tyckte... Alltså, ja, Conan bara var en film. Alltså, jag tycker den som gör bäst ifrån sig i den, det är ju skurken. Ja, är det James Earl Jones? Ja, det är James Earl Jones som gör skurken. Han är en häxmästare med blå ögon. Men att han kan hålla masken också när han ska skådespela mot Arnold Schwarzenegger. Ja, det måste ju också vara en grej. Och fortfarande hålla liksom sin pondus och såna här grejer. Ja. I och för sig så kan man ju tycka att liksom själva strusriden mellan honom och Schwarzenegger är ju lite antiklimaktisk. Fast å andra sidan... Det här är Conan. Ja, men det är lite, ja, delvis det är så liksom att
det kan mycket väl vara en honomberättelse så att häxmästaren är så mäktig och så här, kastar förtrollningar hit och dit och sen så råkar honan komma liksom, så att han är några decimeter ifrån och så kör han en kniv i hjärtat på honom och så är det slut. och sen finns det de här två andra filmerna, Conan förgöraren och så Red Sonja, men de påstår ju Red Sonja att det inte är Conan, men det är ju... Jo, det är ju Conan. Ja, och jag har fått höra från Arnold Schwarzenegger så här, att hur han motiverade sina barn att göra läxorna. Han hotade med att de skulle se på Red Sonja, för han tyckte inte om att spela. Han tyckte inte om den filmen överhuvudtaget. Han brukar hota barnen så att gör ni inte läxorna så får ni se på den här filmen. Och bara, okej pappa, vi gör läxorna, inga problem. Red Sonja är ju om möjligt ännu mer B än de två andra så här Conan-filmerna original. Ja. Du har ju den här liksom, den scen som jag tycker nästan bäst om, det är ju när hon ska ha den här slutstriden med drottningen och hon är trollkaren som så här, hjälper henne för sidan av och liksom han tar med kniv och skär på något så här läderstycke och hon får skärsår. Mm. Och sen så får hon syn på honom och han bara, åh nej. Och han springer inte därifrån eller något, så här, som en rationell människa, eller teleporterar bort sig, han kunde teleportera hela bort drottningen, varför teleporterar inte han bort sig själv? Ja. Ja, det är för att han ska få spö och allting ska bli bra igen. Nej, det är fantastiskt. Mm. Men ja, då tycker jag att alltså, det här kommer ju bli ett löpande tema, tror jag, det här avsnittsserien, för att det finns mycket att säga, hör jag. Oh, ja. En sak som man kan fundera på, ja. Räknas serietidningar som adoptioner när de görs till film? Det de säger ju det. Alltså, vissa säger ju att alltså, det finns ju vissa tidningar som är grafiska noveller och grafiska alltså, romaner. De kallar det för graphic novel alltså i England och i USA. Så vissa säger ju det, att det är en bok fast i illustrerad. Mm. Eller menar du såna här serietidningar som Batman och ja, Marvel Universe? Och... Ja, fast jag tänker väl både och. För du menar liksom Watchmen här för mig är en graphic novel. Mm. Här för mig. Mm. Och sen så tror jag att det finns säkert graphic novels för många andra också. Men det... Sin City också. Ah, jo, Sin City. Och Sin City så... Alltså, jag har inte läst serietidningarna, det borde göra det, men det är jävligt bra. Böcker eller filmer, i alla fall första filmen är ju liksom... Andra filmen har inte ens sett. Den är häftig. Ja, då tackar vi för att ni ville lyssna på den här lilla nördhalvtimmen och hoppas att ni vågar fortsätta lyssna på oss här. Tack för mig och tack älskling och tack Adam.